Välkommen till Effekten och Anna Gode. Tack. Vi ska prata om den mobila användaren och mobilitet och det här att vi alltid är gifta med våra mobiltelefoner. Det vet vi ju alla om. Men hur är den mobila användningen? Hur ser det ut för när du ser den på dig idag, den mobila användaren? Ja, man stöter ju alltid på de här människorna som går och tittar ner i mobilen istället för att titta var de går. Det har ju nästan blivit en störning i vardagen. Tittar man på siffror så har man ju sett att under de senaste 3 åren så har det hänt någonting. Det har ju verkligen blivit ett paradigmskifte i att man går från att använda desktop eller laptop till mobilen. Och det syns i siffrorna också. Är det bara de sociala medierna som har gjort det här, tror du? Eller är det... Nej, jag tror att det är liksom just trenden att vi är på språng hela tiden. Vi vill bli nådda och jag vill kunna göra mina ärenden oavsett var jag är någonstans. Jag själv kan inte komma ihåg när jag betalade räkningar via en dator längre. Jag gör det gärna på tunnelbanan eller på bussen. Och det här beteendet, informationssamhället som vi har pratat om och det ska gå snabbare och mobilen kommer in i det här. Det är väl också ett beteende för oss som har hållit på med digitalisering länge som gör att vi går från stor skärm till liten skärm. Mm. Och de utmaningarna där också när vi ska vi försöka nå användaren i det här. Vad har användaren för konsumtion nu? Är det snabbare där också i upplevelsen? Ja, både ja och nej skulle jag nog säga. Dels så har vi ju att man vill att det ska gå snabbt. Till exempel om man sitter på tunnelbanan eller tåget. Man sitter och bläddrar. Man kanske har 2 stationer. Då ska det gå fort. Men sen så finns det ju även att man sitter kanske i soffan framför tvn. Nu för tiden engagerar vi kanske inte i en serie på samma sätt. För vi sitter med mobiltelefonen samtidigt. Och då har man ju inte bråttom. Så det är liksom 2 beteenden beroende på var man egentligen befinner sig, tror jag. Och så kan vi ha olika åsikter att man inte ska göra 2 saker samtidigt och precis, sådär. Ja. Ja. Men då antar jag, du jobbar ju med att designa upp eller en förståelse för användaren, användarupplevelsen i mobiltelefonen. Och det är just det här med att det är liten skärm och sådär. När jag började med att jobba med internet så var det ju så att ju större det är desto bättre och ju mer information kan jag ha på den här skärmen. Jag gör en hemsida eller vad det nu kan vara för någonting. Mm. Men hur har du också haft den där resan från större till mindre? Ja, precis. Ja, responsiv webb liksom var ju ett ganska stort buzzword för några år sedan. Men då gick man ju från den stora skärmen till den lilla. Det som jag försöker förespråka är att man jobbar mobile first, alltså det lilla till det stora. Fokusera på det viktigaste som användaren vill göra när de är på språng, när de är på den lilla skärmen. Sen om vi liksom fångar in dem och de kommer tillbaka på desktop, då kan vi utöka vårt erbjudande. Precis, och du följer ju egentligen statistiken om man tittar på hemsidebesök, om man får kalla det så fortfarande. Mm. Är vi uppe i över 50% nu mobilt? Ännu mer. Generellt sett, ja. Så nu tror jag att det är nästan uppe i 60% på mobilen. Tablet och paddor och sådär kommer också. Så att jag tror i Sverige var det nästan uppe på 10% som använder en tablet. Så desktop har verkligen trillat efter. Ja. Och nu kommer vi till... Liksom, vad måste vi göra? Alltså, om du tar exempel på där mobilen och mobilanvändaren har mobilt användning har tagit över verkligen. Mm. Har du några bra där, goda exempel? Där? Dels e-handeln har ju framförallt. Förra året var första gången man kunde visa på siffror att mobiltelefonen hade fler avslut än desktop. Och det var en jättestor skräll. Vad hänt? För jag kan ju känna personligen att när jag började använda, jag kommer aldrig göra ett avslut i mobiltelefonen, kände jag. Men vad har hänt nu? Jag tror att det är Klarna faktiskt. Ganska rakt på sak där. Men det som är en utmaning just när det gäller e-handel är formulär. Formulär på mobilen, det är aldrig bra. Betalningslösning med Klarna, PayPal, andra kortlösningar har gjort att det är mycket lättare. Behöver inte fylla i det här formuläret. Och då går det snabbt att göra på telefonen. Vi sitter, när vi gör den här intervjun så sitter vi på webbdagarna och just interaktionen och att ha användaren i centrum är även årets lite buzzword känner jag när vi lyssnar här. Mm. Och mata upp användaren på olika sätt. Du nämner olika typer av
leverantörer här är Klarna och PayPal, men jag ser tjänster som till exempel det här chatbots som ett steg till för att möta användaren i den här lilla skärmen för att kunna göra avslut verkligen. Och just din erfarenhet av e-handel här, vad kommer avsluten ifrån? Är det en sökning först och så hittar man produkten och så gör man avslutet? Och så håller man på att förkovra sig i en e-handels? Det tror jag lite grann är också beroende på vad det är för typ av produkt och typ av butik. Är det någonting man specifikt söker, är det vita tennisskor till exempel, då är det oftast att man liksom kommer från en Google-sökning in på en landningssida. Gillar man sidan så brukar man sedan titta runt. Det är det beteendet som man har sett. Men är man ute efter kanske ingenting specifikt, utan jag vet att jag vill handla från just den där affären, då hamnar man oftast inte från en Google-sökning, utan då går man direkt in på den sajten. Så det finns två olika typer av användarbeteende kan man väl säga. Vad kallar man det? Shopping och liksom bara in och ut? Ja. Ja, jag vet faktiskt inte. Är det någon utmaning egentligen, alltså när man designar upp här? Man måste ju titta lite på kunden, vad kunden vill förstås skapa för typ av avslut, snabbare eller förkovra sig. Vilken är det goda exempel här som du har jobbat med? Just för den användaren som man säger, googlar och kommer in på din sida, de har ju ett mål, de vill köpa en sko. Så där gäller det att fånga upp liksom deras intresse direkt och ha knappar och sånt där redo direkt så att man inte behöver leta efter det. Så då är det bra att liksom ha storlek, färg och liksom köpknappen då på ett och samma, på en och samma sida så att jag inte behöver scrolla eller någonting. Så jag kan utföra liksom det jag vill på en gång. Sen är det ju också viktigt att man engagerar efter köpet. Eftersom man tryckt på knappen och hamnat i korgen, att man liksom på något sätt fångar upp för merförsäljning också på ett snyggt sätt. Där vet jag inte. Jag tror inte att jag har ett bra exempel på det, för det brukar oftast vara ganska tråkigt. Jag köpte här också. Ingenting som engagerar. Men oftast har man en snygg sida. Så brukar man se sen att användarna browsar runt på andra saker spontant. Och just det är min spaning. Just i Sverige så måste sajterna vara snygga. Mm. I andra länder så är det nästan fördel att inte ha för snyggt heller. Var min trendspaning rätt där? Eller? Ja, men det tror jag nog. Man tittar ju framförallt i USA till exempel. Så Etsy och Amazon är ju inte direkt vackra sidor, men de funkar och folk använder dem. Ja. Men jag tror det. Vi har väl någon designönskan att allting ska vara snyggt liksom, på ytan och sådär. Och kanske glömmer bort funktionen och bakgrunden till varför folk använder våran sida egentligen. Vad får du för förfrågningar till dig nu? Alltså när en kund kommer och så säger jag måste jobba med mitt mobila. Är det fortfarande det här responsivt man pratar om? Ja, det är det. Har man lämnat appar? Ja, jag tror att många har gjort det, tack och lov. För att man märker att det är mycket resurser som krävs för att skapa en app. Och har man en bra mobilwebb så behöver man oftast inte en app. Framförallt inom e-handeln så är det inte så mycket man egentligen vinner på att ha en app jämförtvis med en bra mobilwebb. Det är väldigt sällan som man har återkommande kunder liksom varje vecka eller varje dag. Men det är oftast responsivt tänkt fortfarande, från det stora till det lilla. Det tar lite emot, tror jag, att börja med det lilla till det stora. Just från designhåll också tycker jag. Mer teknikmänniskor är villiga att börja från det lilla. Men just design där har man liksom varit, jag vill börja på det stora. Och det är jobbigt med mobilen. Glöm gärna bort, kanske skicka med skisser på hur det ska se ut. Kan man börja med bara en liten del kanske av sin sajt för att tänka mobilt först? Ja, det tycker jag absolut. Alltså, skulle man ha en produkt som man vill att folk ska köpa så kan man ju börja med produktsidan och köpinteraktionen. Och sen annan information runt om behöver ju inte kanske vara mobilanpassad. Om det inte är så att det är det som folk verkligen gör. Så att när man börjar titta lite grann på vad det är man ska optimera för mobilen så behöver man ju först titta på användarbeteendet. Och har man inte möjlighet att jobba med användartester så är ju liksom AB-tester eller annan typ av data in en jättebra källa för att hitta liksom guldkornen. Och vad är det folk gör på mobilen på våran sajt? Och där kan man hitta liksom
man precis, och växa därifrån. Och då kanske också din det där börja med den lilla skärmen kan komma in. Precis. Ja. Är det här framtiden? Ja, det tror jag. Sen så, det kommer säkert hända jättemycket mer spännande. Men jag tror att om man inte hoppar på tåget nu, då kommer man förlora ganska mycket framöver. Och det tar nog lång tid innan gemene man har den där nya häftiga tekniken. Så att det är dags liksom. Är man inte på tåget så ska man hoppa på nu. Ja. Ser vi alltså hårdvaran i mobiltelefonerna ändras ju lite också. Väldigt mycket mindre än vad jag gjorde för några år sedan. Det är lite större skärmar nu. Mm. Underlättar det för dig? Ja, det gör det. Men just nu tror jag det svåra är för designers och utvecklare att det finns så många olika typer av skärmar. Så det gäller ju att veta vilken typ av device som användarna har också. Annars så tror jag att det finns kanske 30-tal olika storlekar på skärmar just för mobiler att man måste hålla reda på. Men hur vet man, är det statistik man får följa då? Mm. Ja. Precis, det kan man samla in med data från Google Analytics eller liknande. Hur ser det ut i Sverige? Har du några sådana? Är det någon modell som används mer? Jag tror generellt en iPhone 5. Ja. Det är den vanligaste. Och sen de här snäppet större kan nog vara 400 pixlar istället för 320 breda. Och där någonstans ska man börja tänka också. Rent många jobbar med CEO. Också. Nu är vi lite på design här, men börjar jag tänka på SEO också här för mobilen? Ja. Alltså sökmotoroptimeringen. Precis. Det är man hamnar i lite moment 22. Aha. I och med att Google vill att man ska ha en mobilsajt för att bli listad högt upp. Och sen så behöver man de här SEO-texterna. Och det är väldigt svårt att få in dem på ett snyggt sätt som också känns vettigt för användaren. För man vill inte bara slänga in någon text om de här vita skorna till exempel. Som jag var inne på innan. Men, så det tror jag är en utmaning. Det behöver vara med, men hur får man till det snyggt? Och jag har nog ingen bra svar på det. Nej. Och det är ju det vi håller på med nu. Att försöka hitta de här vägarna. Och det är ju bara kanske en liten förändring någonstans när man upptäcker att nu funkar den här. Här avslut, blev det massa avslut nu för vi gjorde den här knappen. Precis. Lite rosa. Eller, kan inte jag design på det sättet. Men jag hörde någon föredragshållare, han hade bara placerat till vänster istället för höger och då hade det ökat. Det är sådana små saker du jobbar med. Ja, och just när man tänker mobil så ska man ju se första skärmen liksom, när du kommer in på din landningssida eller på första sidan. Det som du vill att användaren ska göra, fånga deras uppmärksamhet, det ska vara där, de ska inte behöva scrolla. Så att, precis, och då är utmaningen vilken mobiltelefon har du och så. Ja. Men nu har vi suttit här och liksom pratat om att jag tycker det är ju bra det här tankeregeln som du har, att kanske börja med liten skärm först och sen ut. Men om man skulle ge lyssnaren någon form av lista på att lyckas med den mobila användaren och kanske då e-handel i tankarna lite, för att det är ju där pengarna är. Var skulle jag börja någonstans? Först och främst så tror jag att man skulle kolla över på mitt företag så pratade jag lite grann om designa för tummen. Man interagerar ju med en sajt på ett helt annorlunda sätt än mot desktop. Att man tittar över, kommer användarna kunna nå knappar och sökfält, menyer med ett enhandsgrepp, eller kommer det här kräva större uppmärksamhet från användaren och att man behöver använda två händer. Så det är det första man ska tänka på. Och sen det som vi pratade lite grann om, storleken på knappar till exempel. De behöver ju också förändras för att många använder tummen eller pekfingret. Det ska vara enkelt. Samma sak för menyer. Så det tror jag att Men det tumregeln i det här måste ju kanske vara då att tänka för navigera för tummen och då designen runt omkring under tummen. Ja. Och sen det här, okej, det är en liten skärm. Ja. Men jag som beställare av dina tjänster här skulle ju tycka så här, men vad lite jag får. Jag vill ju ha det här stora. Så. Kan jag få det också i det här tanken? Eller måste jag designa två? Eller? Nej, utan alltså det som egentligen, om man börjar på det lilla så kan man ju få mer sen. Så det gäller ju att först innan man går in med design att analysera användarbeteendet och se vad gör de. Använder de båda desktop och mobile eller använder de bara mobile? Och se liksom hur det är beteendet. För utifrån det så kan man ju också se vad man ska optimera just designmässigt. Är det så att de
vi ser att det är ett 50-50 beteende, ja, men då ska vi satsa på att göra en bra upplevelse på desktop, och då kan vi utöka vårt erbjudande och vår design. Mm. Men är det så att det bara är på mobilen, ja, då kanske vi kan använda en avskalad variant på desktop också. Behöver man inte lägga så mycket krut där. Är det något mer så här i tänk på det här nu när ni ska gå in i den här världen? Ja, man brukar ju prata om 80-20-regeln, och det tror jag många som jobbar med marknadsföring också känner igen. Och pratar man om just mobilitet och webb, så säger man att 80% av användarna använder bara 20% av din sajt. Så det är också viktigt att veta att man behöver inte göra allting bra, utan man behöver hitta de här 20%. Och det är återigen analysera användarbeteendet. Med Google Analytics eller användarstudier kanske? Ja, har du möjlighet med användarstudier så är det absolut bra att du kan gå ut och fråga direkt och se. Observera hur användarna interagerar med din sajt. Är det på språng eller sitter de stilla? För då, det är också avgörande lite grann. Behöver det här vara lättillgängligt när någon rör sig från punkt A till B, eller sitter de i soffan och slöskrollar medan de tittar på Netflix? Så det är... Ja. Beteende och det här, det är jätteintressant det här med användaren i centrum. Du har inte nämnt så mycket teknik här. Den behövs inte. Absolut, det gör den ju. Men där är också, börjar man med det lilla formatet så får man kan optimera jättemycket och få ner landningstider. Jag förespråkar oftast att man har diskussionen just med sin teknikavdelning, för de vet ju jättemycket kring prestanda, hur ser liksom möjligheterna ut just på webbläsaren på mobilen, för den skiljer sig också mot desktop. Jag tror att det är bra att man liksom involverar flera kunskaper, så att man inte bara sitter på marknadsteamet och jobbar fram med mobilwebb, utan man tar in kunskap från andra håll också. Är det så här på slutet, några mer frågor du brukar få när du håller dina föredrag, den här om den mobila användaren? Det har varit en del just så här, men vad händer med surfplattorna då? Hur gör man där? Och det är så en ganska liten användargrupp idag. Och där är det ju lite grann, återigen, titta på beteendet. Funkar desktop-varianten eller ska vi kanske lansera mobilvarianten på surfplattan? Så att, mycket ut och kolla med användarna och samla in data om du inte har möjlighet att prata med dem. Och om man skulle titta på det här så har jag tagit några så här nyckelord från det här. Du börjar med den lilla skärmen, utveckla från den lilla skärmen för att sen kunna gå vidare i storlek uppåt. Mm. Och sen att designa för tummen. Ja. Och även då som tredje del, analysera din användare. Var är användaren? Sitter han i soffan eller är han ute och på språng? Mm. Och sen ta med dig in där i den här mixen av design. Precis. Var det en bra summering? Ja, men det tycker jag absolut. Ja. Anna Gode, vi lägger några länkar till det du har pratat om här och så här. Jag får tacka så mycket. Ja, tack för att du kom med. Tack för att du lyssnade. Dela gärna med dig av kunskap, idéer och frågor till oss. Vi finns på iTunes och där du hittar poddar, och självklart på effekten.se.